Vi tog honom på en turné ute i skärgården. Och vi var på ett hotell i Sandhamn där de blev livrädda och bytte alla låsen efteråt. Och vi var på Utö och gamla Kardemumma skrev till om en spalt om detta i Svenska Dagbladet. Såna där ville han inte ha på Utö. Okay. Där bodde vi i bröllopssviten. Ni tre? Nej, det var två rum. Aha. Christer tog ett eget rum. Eller hade ett eget rum. Han har varit trött för han hade simmat i flera timmar. Han har ju suttit på kåken länge. Och Gert Vakton och jag hade varit tvungna att åka in till stan och jobba lite. Så Gert var förkläde. Och när jag kommer ut med taxibåten sent på kvällen, då står Gert på bryggan och jag ser att han svajar lite. För han har råkat hamna på en kräftskiva med några polare. Så jag frågar, vad fan har du Christer? Ja, då går vi upp och tittar och så ska vi smyga upp, öppna hans dörr så här på glänt och titta. Då brakar en jävla massa möbler ner, för då har han barrikaderat med stolar och sådär. Men vi fick honom att somna om. Så...